Men hej på er, vet ni var vi befinner oss idag? Jo, på fiskmarknaden här i Tokyo. Och bakom mig ser ni kronjuvelen som serveras här på många restauranger här i fiskmarknaden. Nämligen tonfisk helt enkelt. Bra, goda grejer det där. Vi ska idag bland annat käka lite sushi, självklart. Sen ska vi även besöka och undersöka den nya marknaden som har öppnat nu för något tag sedan här på, i Tokyo helt enkelt. Den har bytt från det gamla stället till det nya. Och det här nya stället sägs vara liksom nästan dubbelt så stort. Var dels under tak och också hålla de här fiskaktionerna som de har på morgnarna här nu. Nu har jag inte hunnit med det idag eftersom att man måste vakna väldigt, väldigt tidigt och det är kanske inte riktigt värt att kolla på det, känner jag, eftersom det kommer att vara fullt smäckat med folk här. Vad jag har hört i alla fall också, man måste upp liksom 3-2 tiden på natten och sen går dit. Så det kanske vi hoppar den här gången, men ni ska få se i alla fall hur det ser ut här. Som sagt, käka sushi, så ser vi vad vi gör mer här. Vi kör, sätter igång. Och här ser ni då hur däcket ser ut när man står på morgonen och kollar på tonfiskauktionerna. Ni ser nu det är tomt såklart för det är ingen auktion, men här så står man i alla fall och så kan man kolla ut genom fönstren här och se alla tonfiskar som hänger här. Ni ser hur stora lokalerna har blivit så. Och här bakom mig finns också även mycket mer grejer att se på. Vi springer fram lite grann. Här hålls då själva auktionen. Ni ser ju själv hur mycket grejer som finns att få plats här. Så här på morgonen står de alltså och levererar ut tonfisken som kommer och kan säljas för uppemot miljonen, alltså svenska kronor, om det nu är så att den känns prisvärd helt enkelt. Så häftiga grejer det här. Och tyvärr är det så att det enda man får se här nu på The Fish Market och det närmaste man kommer, det är genom en glasruta så här. Här nere ligger alltså Fish Marketen. Det är inte den här samma autentiska känslan jag nämnde innan, att man kan kunna ta på fisken och så, utan nu får man liksom kolla det, på det genom ett observationsdäck, ett glasfönster som bara står. Det tycker jag är lite jävligt, jag tycker det är jävligt tråkigt. Det är liksom hela känslan, hela atmosfären, hela det där stimmet som man är ute efter, bara, det försvinner och det tycker jag är väldigt, väldigt synd. För att det var ju det man var ute efter när man kom till Japan. Man vill uppleva det här liksom, gemenskapen att vara och lukta, dofta, känna, alltså uppleva hela grejen med att vara i fiskmarknaden. Och den har tyvärr försvunnit alltså. Så tyvärr måste jag nog säga att det är en liten besvikelse att komma hit till den nya fiskmarknaden. Visst, den är fin och fräsch och snygg, men den har inte samma känsla som den en gång hade i tiden. Jag förstår också det här convenience och hur viktigt det är att faktiskt hålla saker rent och snyggt. Och inte behöva tänka på temperaturen och sådana grejer när det just gäller råvarorna, eller livsmedlen som de hade att göra med. Så här fisk som blir för varm ute i temperaturen, det är inte bra. Men det är mycket bättre att säkra framförallt ur ett hälsomässigt perspektiv att ha just en stor byggnad som har bra AC, som klarar av kylvaror och som är så här, ja men som gör sitt jobb. Så jag tycker det är lite synd faktiskt att det är som att den här, att det har förlorat lite grann av sin charm. Men när jag kommer upp en våning där uppe så kan man faktiskt se lite av den här marketen känslan där. Det finns olika typer av stånd som säljer allt från bonito flakes, knivar till matcha te till, ja, you name it liksom. Här finns mycket japanska grejer. Kolla in här bakom mig liksom. Här säljer de te. Här borta säljer de massvis med, jag vet inte, typ gummistövlar. Jag vet inte vad man ska med det till här egentligen. Men i alla fall, man kan ändå uppleva en typ av marknad när man är här. Är det värt att komma hit? Ja, man kan ju se rätt mycket grejer. Men förbered dig för att inte bli riktigt så här wow-känsla. Utan det är liksom en marknad här uppe. Då så, nu testar vi den här lilla tamago-biten här. Tamago är då sötat ägg skulle jag vilja kalla det för. Det är så ägg som de har rullat ihop på ett snyggt sätt. Liksom byggt på lager om ni kan se det här. Hur gott som helst är det. Det man får till sushi när man äter ibland. Så himla gott. Riktigt bra lite snacks. Man får komma ihåg, inte gå och äta. Så måste vi stå till och äta upp. Men hörni, nu när vi sett det där tycker jag att det är dags för lite omakase sushi. Och tyvärr är det nu så att eftersom att det är nytt här inne så har den här autentiska känslan försvunnit lite grann. Det känns väldigt nytt och modernt. Men med det sagt vill jag säga att det kommit de här gamla restauranger som var på det här förra fishmarket och fortfarande kvarstått. Och vissa finns fortfarande kvar fast i nyare form. Så att är man sugen på att käka just sushi så kommer man hit. Jag tänker givetvis att käka lite nu också. Men innan vi drar dit vill jag bara säga att det finns tre olika typer av sushi-ställen eller ja, restaurangställen här i The Fish Market. Bland annat den här vid fiskavdelningen eller tonfiskavdelningen. Så finns det den vid fiskmarknaden och sen finns det den tredje vid bottenplan nere vid grönsaksmarknaden. Och det är dit vi ska nu. Vi ska nämligen till Daiwai Sushi. Ja, Daiwai Sushi.
tonfisk belly helt enkelt. Det är den smakar då. Alltså, dra och rulla sushi så gott det var. Oh my lord. Timmet kommer så hårt man kan. Smaka en liten rulla med tonfisk här idag. Ris. Skål. Jättegott sån här nori-bord också. Det här sjögräset, supersmart. Det känns nästan lite rökt. Det är fin lite fiskbit igen. Testar vi räkan nu då. Och här tror jag att den är så pass len och fin så man kan bara stoppa in hela i munnen. Bra med wasabi. Finns det några havssmak och... Det är som tårögt, så gott det är alltså. Det är extra kul också här. Det är bra att veta. När man äter räkan ibland så man ska äta till resten. Skärtar också. För inne är liksom, det tillför lite textur till, till sushi, vilket är supergott också. Så den bryter igenom det här krämigheten på riset och hela det biten. Det blir lite crunchy till. Men den går att äta, så det är ett litet tips. Då testar vi sea urchins här nu då. Väldigt havsig, havsig och fet. Det är svårt att beskriva. Men gott. Vilken upplevelse. Wow alltså. Himmelsk god sushi. Verkligen. Kan varmt rekommendera det här. Sushi Dai. Eller Dai Sushi, vad det nu heter. Jag vill som helst länka den här i beskrivningen såklart. Wow. Nu är jag nöjd. Jag så allesammans. Jag är supernöjd. Mätt och belåten och himmelsk gott var det verkligen. Alltså, vilka smaker, vilka rika smaker. De hämtar verkligen fisken från andra sidan fiskmarknaden här. Och det är... Det känns skönt. Man kan verkligen bocka av den här punkten nu från bucketlisten. Och så här, omakase sushi, lätt värt det. Daiwai sushi rekommenderas starkt till er där hemma. Om ni någon gång kommer hit till Sushi Fish Market, eller Tokyo Fish Market som det heter. Nu ska jag vidare på nya äventyr. Men om man är klar här, man blir fortfarande sugen på att se marknaden och grejer. Man får valt om köpkretskap och så drar man till Kawabashi. För dit ska vi nämligen nu. Och här på Kawabashi Street kan man verkligen hitta allt ifrån skålar till knivar till fina bara köksredskap. Allt du kan tänka dig i köksväg finns här på den här gatan. Det ligger strax utanför Asakura. Och ja, det är väldigt kul som matfantast och matnörd att kolla in på alla de här härliga köksredskapen som finns här på den här gatan. Rekommenderar det starkt, så jag får kolla in lite grann vad som finns här bland annat. Så är det nu så att ni har kommit till Japan för att köpa en kniv eller ta med en kniv hem som souvenir eller som en bra köksredskap, så rekommenderar jag starkt att komma hit till Kawabashi. Väldigt coola knivar finns, och det finns verkligen så här handgjorda grejer. Det finns liksom fabrik tillgjorda knivar, men framförallt finns det fina knivar tycker jag. De är väldigt estetiskt vackra. Jag kan varmt rekommendera att kolla in det här stället. Sådana knivar där är ju hur fina som helst. Och wow, vilket utbud av knivar alltså. Härligt stor sashimi-kniv där. Wow. Verkligen drömmen för dig som matfantast. Alltså gud vad mycket grejer det finns här. Jag kan klappa det så här. Det är som att vara i en godisaffär som barn. Åh vad kul det är. Måste fortsätta kolla vidare så finns för härligt. Heter. Och det är verkligen inget slakt på tallriken, för här bakom mig finns det gott om det. Och det finns allt från handtillverkare till fabriktillverkare till väldigt fina gamla antika tallrikar. Superhärliga och fina att kolla på. Man blir nästan lite nålös över att se hur fint och vackert det är att se såna här grejer. Det här är så himla roligt. Kan lägga till och säga det, att det som gör denna gatan så himla kul också är att liksom restaurangerna här i stan, runt omkring i stan, kommer hit om de behöver någonting. De kommer bara hit och sen väljer de det som finns liksom där bak och bara
är de i behov av någonting så kommer de hit och så införskaffar de sig det. Och sen så tickar de tillbaka till restaurangen och fortsätter att laga mat. Och de säljer inte bara köksredskap utan de säljer även så här plastredskap eller plastmaträtter. Kolla in det här sjuka. Här har vi då grillspett och sen har vi då ris som kastas. Hur galet är det? Sen kolla in här inne. Wow. Så himla galet. Och allt här inne är bara plast alltså. Det är helt sjukt för att så här, skyltfönstret ska bli snyggt och så är det lite skär. Liksom glasskulturen också. Wow, himla häftigt är det sådana här ställen alltså. Okej då, nu sitter vi på en ramen-restaurang här i Tokyo och det jag beställt in är en tonkatsu ramen, alltså den här feta härliga buljongen gjort på grisben och sen den här goda chasun till, som är hur spännande som helst. Och detta steg ska vara en av de bättre ställena att gå till om man är här i Tokyo, så jag ser fram emot att se hur det blir. Okej, det låter otroligt gott att säga att de tillagar buljongen så 18 timmar, sen låter dem vila i 24 timmar så att verkligen kolla igen och alltid bara maximeras och blir extremt hög i smak. Vi får se om buljongen lever upp till sin hype. Fan, det ska jag. Den var superbra. Ja, väldigt så här rik och krämig. Men ändå lätt och delikat liksom. Inte så här fet av sig som jag trodde det skulle vara, utan mer... Men umami smak, jag älskar umami, det vet ni om. Why now, men alltså, vad härligt. Ni ser också att den är helt så här. Den är nästan grå, vilket exakt det ska vara lite såhär. Men gräddig på något sätt, supergott det är den, bara verkligen. Så himla gott. Bra spänst här. De är inte så salta som man skulle kunna tro, utan de är väldigt så här. Det är det lena av sig, som spaghetti fast nästan någon al dente känsla. En liten al dente känsla fanns faktiskt i. Men så himla gott var det. Okej, då testar vi chasun här nu då. Alltså det är bara fall och isär. Och det blir så gott tillsammans med buljongen. Alltså en riktig höjdare måste jag säga. En riktigt bra höjdare är det. Wow, vad var med det här. Och hörni, nu har jag faktiskt gått loss och köpt upp en jävla massa grejer. Jag är superglad för de här grejerna, de ser riktigt fina ut. Kolla in dem här. Vi börjar med en massa chopsticks här, lite olika typer. Den här för matlagning, som är bara för att ha hemma, bra att ha. Sen en fin sats här som är gjort på fin bambu. Kolla in vilka snygga mönster, så himla fina är de, verkligen. Sen köpte jag några olika skedar och lite tillbehör här som när man lägger ätpinnarna på, hur snygga som helst. Plus några andra skedar här också, plus en pensel som jag tänker pensla på sushi och andra bara bra hemma helt enkelt. Även de här rackarna här, sådana här grejer man kan ta upp för fritering eller göra svär i gastronomisk, ni vet den här molekylär gastronomi. Bra att ha hemma också. En sushimatta såklart, värt att göra. Vi ska även göra sushi på kanalen alldeles strax, det lovar jag er. En sån här rackare här, bra att steka kyckling eller steka grönsaker. Bara lägga på det här gallret här, sen bara låta fettet sånt droppa ner. Perfekt på vad man ska göra grejer. Sen köpte jag även en fin sån här sax, ni vet. Såna är så sjukt fina. Kostar på mig lite grann, men det var så himla värt det. Så himla fin är den. Sen köpte jag även till några extra graverade pinnar här. De är speciellt upptagna för ramen, för ni ser det här mönstret här inne. Där kan liksom nudlarna fastna, hur snygga som helst också. Plus såklart, en grej som vi ska göra på kanalen. En sånt här tamago-stek igen, eller en sån här ägg man får upp till sushi nu, en sån här fyrkantig stek igen, som man sedan använder den här klossen till för att trycka ner så här. Så de här grejerna här var det jag köpte och det känns superbra, verkligen supersålt över de här grejerna. Men hörni, wow, vilken dag det var, så himla kul det var att på The Fish Market så här sushi och framförallt käka omakase sushi för första gången. Så himla gott, kan varmt rekommendera det, alltså verkligen. Sen har vi varit här nu på Kabashi Street och verkligen shoppat loss och verkligen känt mig som ett barn i en leksaksaffär eller godisbutik som verkligen bara, gått loss. Känns hur bra som helst. Jag har fått många bra grejer med mig i ryggsäcken. Nu ska vi se vad man kan göra för roligheter och spännandeheter av dem på kanalen härnäst. Hörrni, tyckte det var kul? Ge mig då en tumme upp. Vill du se mer av mig? Prenumerera på kanalen. För om inget annat så befinner vi oss i Kyoto eller Osaka i nästa vlogg. Ta hand om er. Hej!